God dagens och välkomna till Studio Skåne Sport. Jag heter Kristoffer Ekmark och du här är... Gustav Lundblad. Och du har varit på Vångavallen och tittat på TFF mot HIF 0-0. Och vi har en spännande slutstrid där. Två omgångar återstår av Superettan. Och med den matchen färskas i bagaget så går vi in i det här programmet. Punkt 1A. Vad tar du med dig som var positivt från den matchen från HIFs perspektiv? Ja, det måste ju vara att man höll nollan igen, för framåt fanns det inte jättemycket att rapportera om. Det var en typisk 0-0-match som man väl brukar kalla det. Väldigt få målchanser i båda riktningarna. TFF var väl känslan när man satt där och tittade att de var lite vassare, lite närmare ett mål. Sen om man tittar bara på de rent konkreta chanserna så hade kanske HIF den bästa målchansen i matchen, en nick av Bernardo Villar. Men svaret på din fråga är att jag är för nollan. Och gjorde det för andra gången i rad dessutom. 2-0-0 matcher i följd. Är det ett rättvist utfall? Ja, det tycker jag väl att det är. Ja, 0-0 ganska rimligt i båda matcherna. Dock ska man väl säga att i matchen innan då, när HF spelade mot Gävle hemma, så hade ju HF ett ganska stort chansövertag. Så den skulle väl... Där var man ju närmare 3 poäng egentligen än en. Så jag reviderar mitt svar. Jag säger att 0-0 var rimligt i TFF HIF. Men HIF Gävle, där borde HIF fått med sig en 3. Och nu är det så att nu har vi det här nya 3-poängssystemet som nyligen har införts för 30 år sedan. Och i det så får man ju då 2 poäng för 2 kryss. Men för en förlust och en vinst så får man 3 poäng. Så ja, det hade varit bättre för HIF om man hade vunnit mot Gävle och förlorat i Trelleborg. Du gick också ut matte A-kursen på högstadiet, hörde jag. Ja, det verkar inte sämre. Fick du sådär en 2 eller vad fick du betyg? Var det G på din tid? Eller? Det var det. Ja, på gott uppförande. Ja. Ja, jag fick faktiskt MVG. Så. Ja. Såklart, någon ska ha det också. Om vi återgår till Trelleborgsmatchen, för förutom resultatet 0-0 så fanns en del andra saker, aspekter att ta med sig från den matchen. Till att börja med, det mest spektakulära var väl att TFFs 2 bästa målchanser var skott från drygt 30 i det ena fallet och 45-50 meter i det andra fallet. Det där hade de snackat om innan. Ja, det första var ju, det såg ut, det var ju Abeloghuche då, mittbacken, som drog iväg någon slags stenhård rensning, såg det ut som. Och man satt på pressläktaren där och då är det ju ett tak som liksom sticker ut ovanför. Så man såg ju bollen försvann liksom bakom det här taket och då trodde man att den skulle vara, att den var på väg och landa någonstans bakom ståplatsläktaren på kortsidan. Men sen plötsligt så såg man den komma in i en synfält igen och då var den på väg rakt in i målet. Men då Kalle Jolson löste det. Andra gången så såg Harry Spirkic att Kalle Jolson var en bit utanför målet och testade att skjuta. Faktum är att TFF gjorde ju ett sånt mål mot HF i U21-serien. Det var Herman Hallberg som sköt ett skott på Vångavallens C-plan på Nils Arvidsson som stod i HFs mål då, som gick in i mål från ungefär samma distans någonstans kring mittcirkeln. Men Birkic testade och han testade bra, det var ett bra skott och Kalle Johansson fick göra en kvalificerad räddning helt enkelt. Helt plötsligt blev Trelleborg en gäng Beckham som skjuter från egen mittcirkel. Ja. Men när du gick in i det fina presskonferenscentret som de har på Vångavall, så vi kanske ska beskriva det först. Du är ju van på Olympia, ett jättefint presscenter som värdigt nog för presidenter och kungligheter. Beskriv presscentret i Trelleborg. Ja, det är ju IFK Trelleborgs omklädningsrum som man har presskonferensen i och som media sen sitter och arbetar i. Och det har ju sin charm. Det är ju supertvåan. Ja. Det luktar liniment och blod och billig tvål där inne. Ja. Man känner igen doften av Head and Shoulders. Men det, som fotbollskillar brukar det ha. Känns ju som det är passande för en bottenstridsmatch i Superettan. Ja, får man säga. Eller överhuvudtaget tänker jag. Men det är så svenskt på något sätt, ja, det där. Men de har blivit allvarliga nu. Man får inte gå omkring i korridorerna på Vångavallen längre. Då kastar de ju ut det med huvudet före. Ja, ja. Så kunde vi stå där utanför omklädningsrummet och hugga vilka vi ville. Men nu är det som att gå in på regeringskansliet. Det går ju inte. Liksom. Kommer i vakter och kastar ut det.
Vi har, vad sades på den här presskonferensen? Jo, då berättar ju den största grejen som hände var väl att Stuart Baxter berättade att Thomas Rogne hade drabbats av en ljumskskada då, för han blev utbytt efter en dryg timme, och det ska då enligt vad Baxter sa på den presskonferensen handla om en ljumskskada, och det är väldigt illavarslande för HIF. Jag tror, om jag räknar rätt här i huvudet, att det var fjärde gången i år som Rogne tvingades bryta en match. Det var faktiskt första gången då som HIF inte sen efter det släppte in mål. Det gjorde man ibland hemma mot TFF, där TFF efter att Rogne gick ut gick från 0-1 till 3-1-seger. Men HIF föll nollan här. Men Rogne har varit i sin bästa form den här säsongen i de här senaste matcherna. Han var bästa HIF-are i Trelleborg i lördags fram till skadan. Så det är ett stort avbräck om det är så att han blir borta de här sista matcherna. Ja, och det känns som att hela HIF-laget har stått och fallit lite grann med om Rogne har funnits med på planen. Så den skillnaden har ju många gånger varit påfallande stor. Ja, det var ju så i de där sommarmatcherna. Vi började mot TFF och sen var det väl mot Örgryte också som han gick ut. Och där HIF efter det släppte in mål. Och som sagt, då, han har varit väldigt bra. Å andra sidan så har nu också under hösten så tycker jag att fler mittbackar har klivit fram. Jag tycker Charlie Weber har varit riktigt bra när han har spelat. Bernardo Villar också bra i många matcher. Han har inte spelat så många, men han var, han hade väl en sämre match. Nu kommer jag inte ihåg så här på rak arm vilken det var innan han ramlade ut ur startelvan. Medan han var väldigt duktig då mot Gävle förra veckan. Nu mot TFF. Borde han kanske fått ett rött kort för en... Ja, han har lite oordnade tendenser, ja, i sig. Men det är så han är. Mm. Och kommer ha varit allt från Värnamo-tiden när han började liksom i Division 1 där. Och säkert kommer få bli. Om inte, jag tror inte Stuart Baxter kommer tvätta bort den delen av honom. Nej. I alla fall. Hur ser det ut på mittbacksfronten inför de här två avslutande matcherna? Mm. Det är Brage hemma, Skövde borta. Om Rogne saknas, då är det Charlie Weber in. Det var han som kom in nu. Han tål inget gult kort. Nej, det är ett kort från avstängning. Mm. Så det är ju illavarslande. Han behöver sköta sig mot Brage helt enkelt. Ja, precis. Sen, alltså Skövde-matchen. Mot Skövde så behöver man bästa möjliga huvudspel. Och då kanske det är mer en Jon Birkfeldt-match. Det beror ju lite grann på hur HIF tar sig an. Alltså Weber är alltid nyttig med sin passningsfot. Men för att svara på din fråga, de mittbackar som då är tillgängliga, om Rogne är borta, det vet vi inte än, men det kan mycket väl bli så. Då är det Bernardo Villar, det är Charlie Weberg, det är Emil Hellman och det är Jon Birkfeldt. Men Örn har tagit sin högerbacksplats och kommer förbli där. Ja, det ska man inte heller ta gift på. Jag tycker Örn har varit duktig. Jag tyckte han var bra nu också mot TFF, för TFF slår mycket bollar ut mot vänsterkanten där de har Henry Offia som har väldigt höga toppar i sitt spel. Men Örn hanterade väldigt bra. Han lyckades liksom, även när han inte vann duellerna så spelade han åtminstone oavgjort i duellerna. Så att det blev liksom aldrig, Offia fick aldrig något övertag på den kanten. Och det ska vi säga, Offia är de starkaste duellspelarna som finns på det sättet när han kommer rättvänd med boll. Ja. Det är många superettan-försvarare som har gått bort sig mot honom. Ja, och han orsakade stor skada mot HIF i sommarmötet på Olympia. För att inte tala om mötet på Vångavallen i superettan 2021. Han var väldigt bra också, ja, mot HIF. Men Örn har gjort det bra. Men om HIF till exempel möter Skövde i sista omgången, som är ett lag som spelar extremt mycket på fasta situationer, nickdueller, då kanske man ändå vill ha in Jon Birkfeldt på högerbacksplats. På tal om 0-0-matchen på Vångavallen, det gjorde också att TFF har klarat sitt kontrakt. Boys spelade 3-3 mot Gävle, klarat sitt kontrakt. Vad betyder det för fortsättningen, tror du? Jag tänker framförallt för att Boys har ju kvar att möta två lag som konkurrerar med just HIF. Nämligen Örebro och Örgryte. Just det. Ja, det är ju onekligen intressant med tanke på rivaliteten mellan HIF och Boys. Ja, och nu kanske jag tar i här, men jag tror ändå att det är inte mindre sant för det. Det finns nog, naturligtvis inte i laget, naturligtvis inte i klubbledningen, så du kan slappna av Michel Ekberg och Billy och grabbarna. Men jag
rätt säker på att majoriteten av de som är på ståplats och som står i den här klacken, de kan leva med förluster i de här båda matcherna bara för att sätta HIF i en svårare situation. Det ska bli intressant att se vilket stöd Boys får i sista matchen mot Örgryte. Om Örgryte kan gå om HIF då, vem vet. Det är en liten faktor, men en liten konstig krydda i allting. För jag tror, eller jag vet att viljan att det går dåligt för HIF är nästan större än att det ska gå bra för Boys. I alla fall i den typen av match. Mm. Ja, så kan det säkert vara. Sen tror jag väl, alltså, som jag känner det laget, så känns det är liksom inget lag som loggar ut från säsongen. Nej. Alltså oaktat vad man känner för HIF och så vidare. Du pratar fortfarande om Boys som släppte 3-1 till 3-3 ja. I slutminuterna uppe i Norrland. Ja, där får man säga att ja, logga ut, vet jag inte. Men det var något av en kollaps på slutet, definitivt. Jag såg den matchen på dator i Trelleborg. Mm. De såg ut som en rund miljon stundtals. Som man jag säger, när man, ja, precis. Hans Gelinskog citat för övrigt. Ja. Det som slår mig att titta på tabellen och Boys, det är att Boys har spelat 28 matcher. Jag tror de har varit det bättre laget. I alla fall instinktivt har jag känt så. De har varit det bättre laget. Klart bättre laget i alla fall. Kanske i 20 med de matcherna. Och lite bättre kanske i ytterligare några. Men de har bara 11 segrar. Där har du liksom förmågan att verkligen få resultat av det fina spel som man har. Mm. Som symboliserades i just Gävle-matchen. De gjorde drömmål på frispark, drömmål på Bissa. Typisk kontring alla Boys. Klapp, klapp, klapp. Raka linjer när det behövs. Fint plottespel i övrigt. Jag menar, ta första kvarten, Gävle fick knappt låna bollen. Jag tänkte att det här kommer sluta tvåsiffrigt. Det var ju verkligen se som extrem klassskillnad och ändå lyckas man inte få med sig resultat. Ja, det var också, det har hänt lite för ofta den här säsongen. Ja, men det var också intressant där i första halvlek för att Boys dominerar stort som du säger. Sen tar Gävle över matchbilden och när man summerar första halvlek som slutar 1-1 så kan man nog säga att Gävle skapar betydligt mer framåt ja. Trots att alltså bollinnehavet var så mycket mindre. Ja, att Boys liksom kändes bra på ett annat sätt. Så det säger kanske någonting. Ja. Som sagt, de hade ju drygt 80% hemma i bollinnehav Boys mot något av Bröje. Mot Sundsvall, ja. Men ändå bara 1-0 i paus. Mm. Och jag kommer ihåg Axén som bland annat är med vår systerpodd här. Som Fanscorner. Han var inne på att ja, men bollinnehav är ju bara intressant sett till vad man gör utav den. Så att normalt sett är bra bollinnehav 40%. För då får du fler omställningslägen och fler lägen på det sättet. Och när Boys har ju haft högre än det i många matcher. Kanske bakslår. Här har vi våran... ja? Sorry. Nog om Axén. Vi kan väl gå vidare i slutstriden på Superettan. För den är så oerhört intressant om vi tittar på tabellen. På tal om TFF då. Det är väl skönt för dem att de kan andas ut lite grann nu. Allting är klart. De har ju också en intressant match kvar ur HIF-perspektiv. Nämligen på hemmaplan mot Skövde. Mm, de spelar på söndag eftermiddag. Så den matchen är ju onekligen viktig för HIF. Man kan säga också det var väldigt påtagligt efter matchen i lördags att TFF var nöjda med 0-0. Lättnadens pustar. Ja, och det såg man kanske också. De satte faktiskt in Mattias Andersson i slutminuterna som en extra mittback. Mm. Så de var verkligen nöjda med en poäng trots att matchbilden kanske sett på 90 minuter var lite deras favör. Men nej, de spelar i två matcher som är viktiga för HIF. De möter ju Gävle i slutomgången. Ja. Slutomgången. Mm. Så de har ju fortfarande en nyckelroll. Men deras säsong, de har räddat en jäkligt jobbig säsong för dem. Vi ska komma ihåg ett exempel. Vi var på Superettans upptaktsträff i mars. Då var TFF och HIF bland de fyra lag som tippades i toppen. Några dagar senare så hade vi en intervju på Skånesport med Ola Lidmark Eriksson på Playmaker.ai, även känd från Fotbollskanalen.
De hade simulerat Superettan och i deras simulering där de körde igenom hela säsongen 1 miljon gånger så vann HIF Superettan 29% av gångerna och TFF vann Superettan näst flest gånger, 16% av gångerna. Men det blev ju som bekant något helt annat för båda lagen. Vad tippade du då? TFF innan säsongen? Om jag minns rätt så tippade jag dem 3 och HIF 1. Aj, aj, aj. Och så Öster däremellan. Okay. Så, ja. Vad var det jag tippade om igen, HIF? Var det 12? Ja. Aj, aj, aj. Det ligger 13 i plats ja. Nu. Ja. Och det 12 skulle ju vara så att säga en framgång i, ja. I det här skedet. Så det är skönt att man slår de här geniapparaterna som de använder på Playmaker AI. Vad tippar du TFF? 4 tror jag. Ja, okay. Mm. Mm. Sådär. Jag tror att jag tippar Boys 3 för sig. Så att, jag har en del hemläxa att göra jag också. Ja. Ja. Men Skåneligan är ju avgjord. Den vann ju Boys för... Du menar derby? Ja, precis. Ja, mm. Det gjorde de. 10 poäng i derbyn. Ja. 5 för TFF och 1 för HIF. 4 för TFF? Nej, 5. 5. Ja, 5. Sorry. Mm. Ja. Mattekungen Gustav ja. Lundblad. Som, hur fick du MVG egentligen? Ja, det är en jävla bra fråga. Vi går vidare. Dessutom vann ju TFF cup-derbyt. Just det. Mot HIF med 3-1. Just det. På skånesport.se så har ju du ställt en prognos egentligen från någon gång 23 gällande bottenstriden med alla lag som är inblandade där, förväntat poängsnitt, förväntat slutresultat och så vidare. Och där har det varit intressant att följa hur det har förändrats. Man kan se vissa lag som underpresterar, vissa lag som går bättre. Skövde till exempel, det är plötsligt mer fight än bara en poäng efter HIF nu. Hur ligger HIF till i den prognosen nu jämfört med för några omgångar sedan? Mm. Jag har uppdaterat den då efter varje omgång. Och man kan väl säga att de har kontinuerligt har de hamnat precis ovanför kvalstrecket i då den prognostiserade sluttabellen. I sluttabellsprognosen så är HIF fortfarande ovanför kvalstrecket. Men det bygger då på att jag tror att de tar en 3 mot Brage. Och Skövde borta? Kryss. Mm. Och den, jag kan säga så här, jag tror ju, jag känner mig lite mer säker på att de vinner mot Brage än på att de tar ett kryss i Skövde, för att Skövde har... De har två olika tendenser på hemmaplan och bortaplan, ja, alltså, om man Skövde, säger så. Ja, men Skövde, de är hemmastarka och så vidare, men när jag börjar göra prognosen så ser det mycket ut som att Skövde inte skulle ha något att spela för i sista omgången. Det kommer de att ha. Men jag tycker ändå att kryss är nog ändå liksom en rimlig utgångstips i den matchen trots allt. Men man kan säga så här, när HIF fick in i hösten så var det väldigt tydligt att hemmamatcherna behövde vinnas. De hade lagets 5 sista hemmamatcher i Superettan var mot bortasvaga lag i botten av tabellen. Och du frågade mig inför det, kommer de klara det här? Och jag svarade nej. Mm. Och sen efter det så har de började de direkt med att vinna 2 utav dem. 3. 3 till de har ju vunnit 3 av 4. Ja. Och 0-0 mot Gävle. Ja. Så de vann mot Sundsvall i slutminuten. De vann mot AFC Eskilstuna i slutsekunden. Och sen krossade de Örebro. Och sen då 0-0 mot Gävle. Och nu är Brage då den sista av de här hemmatcherna. Och det är fortfarande så. Det är 3 poäng som gäller mot de här lagen. Och det är 3 poäng som gäller på lördag för HIF. Tror jag, om de ska undvika kval eller rent av direkt nedflyttning. Men de har ju, det måste jag flika in och säga, att de har ju någonting nu som de inte har haft på länge, nämligen det här känslan att de är starka hemma. Ja, det absolut. Det är sant. Det har ju faktiskt, det har egentligen inte funnits alls under 2022 och 2023 för nu, den känslan. Så det är något positivt. Lite, men illavarslande här. Alltså kan man inte just... Nu har de inte gjort mål på 3 matcher. Det är klart att det är inte bra. Men att man skapar så lite mot Trelleborg tycker jag är illavarslande. Det var liksom ändå, det var lite grann ett steg åt fel håll. Mm. Brage då? Har ingenting att spela för i praktiken. De är bortasvaga. Kommer till gräs, snedstek, mossa på Olympia. Det är väldigt många faktorer som talar för HIF, förutom dessutom motivationen. Bortsett från det lilla faktum att de är ganska bra. Eller vad tycker du? Ja, det jag sätter dem tycker de är bra. Sen har de väl liksom varit en liten besvikelse. För det är ändå ett lag som under ett antal säsonger liksom har velat
var med strax under den absoluta toppen. Och de har väl ett mål om att spela i Allsvenskan senast om 2 år. Ja, de hade ganska hög svansföring på den här upptaktsträffen som du refererar till. Inte minst till lokaltidningen där uppe, Dalademokraten, som pratade om Brage som att de hade starkaste truppen på länge. Mm. Tunga att möta. Så att, och vad minns du av bortamatchen där uppe? Ja, det var ju en match som var väldigt speciell, för det var ju efter att Andreas Granqvist, Mattias Lindström, Alvaro Santos hade fått sparken. HIF leddes av Hasse Eklund, förlorade med 1-0. Det var en blek insats av HIF, får man säga. Du säger det med en viss avsmak, hela den här utläggningen. Ja, jag försöker väl illustrera att HIF var ju ett... Alltså det var, där någonstans var man väl ändå... På botten kan man väl säga. Läget ser väl lite bättre ut nu än trots allt. Liksom. Men den gyllene frågan är naturligtvis, vem ska göra målen? Amal Muhsin är bänkad. Mm. Inga andra är i form. Ja, Willem Lööp har ju varit i form. Nu var han inte så bra mot TFF, men annars har han gjort en jättefin höst. Han hade något avslut där som fortfarande inte har landat riktigt. Mot TFF? Ja, det hade jag. Det minns jag inte. Men, det var en sån här liksom benskyddsträff uppe i rymden. Ja. Lukas Lima har också varit duktig i höst, tycker jag. Mindre synlig mot TFF han också. Men frågan var vem ska göra målen? Ja, det är någon av de här spelarna längst fram. Sen, men det finns ju liksom ingen... Charlie Weber på hörna eller något sånt där. Eller Frisberg för oss. Ja, han är ju bara på frisparken. Men alltså, ja. Sen har ju HIF, det ska man också komma ihåg, att de fram till de här tre matcherna så har man har blivit ganska pålitliga i målkolumnerna. Men nu har det varit tre de matcher utan mål. Två av dem är en del skapade chanser och en mot TFF, de är ganska få eller väldigt få skapade chanser. Där faktiskt, det är också en intressant grej här, att HIFs två bästa chanser mot TFF kommer ju på hörnor. Och där brukar de ju inte skapa så mycket. Nej. Ja, Gustav. Jag vet inte var vi landar med detta. Men det är en viktig match på lördag, kan vi konstatera. Ja. Och du är där som alltid och rapporterar. Ja. Som alltid. Vad tror du är rimligt? Vad är du inställd på den här säsongen? Kommer den att vara slut om 2 veckor för HIF? Tror du? Jag vet inte. Det är hugget som stucket. Alltså. Det är också så att när det är så här 2 matcher, då spelar ju slumpen stor roll. Så HIF kan ju mycket väl göra 2 jättebra matcher här och ändå åka direkt ur på någon snedspark. Liksom. Ja. Så man har ju liksom hamnat i den situationen nu att nu är man utsatt för slump och tur. Och nervositet och mentalitet som kanske är nya ingredienser jämfört med de 28 första omgångarna. Den typen av fotboll som kommer nu är någonting annat. Ja, sen borde de... Alltså, spelarna har ju blivit härdade under de här 2 åren, får man säga. Ja, och bara jobbiga situationer. Det måste man ändå... Jo, visst. Men ångestmatcher i november är lite extra. Avslutningsvis, de ligger på plats 13 nu. Om de förblir där efter 30 omgångar, då får de i största möjlighet möta Falkenbergs FF i ett kval. Och där finns ju en del kopplingar mellan lagen. Mm. Inte bara det att Kristoffer Andersson tränar ett oerhört formstarkt, hemmastarkt Falkenbergs FF, utan det finns fler. Adam Eriksson spelar i Falkenbergs FF, tidigare vänsterbacken i HIF. Och på HIFs tränarbänk så finns ju Hasse Eklund som assisterande tränare. Han var ju mannen som tog Falkenberg till Allsvenskan för första gången i klubbens historia. Och han var ju sen han lämnade först och sen kom tillbaka en gång till i Falkenberg. Så han är ju... En FFF-profil, får man säga. Mm. Ja, dramatiskt blir det. Vill ni följa HIFs väg till Brage-matchen? Du kommer vara på träningar och sånt i veckan. Och pressträffar och allt möjligt. Och så är du naturligtvis på plats på Olympia på lördag. Så se till att följa Gustavs rapportering, så hörs vi framöver. Tack så mycket. Hej.